nu ska vi snabbt gå in vad det här handlar om. Teardown, ett spel uppbyggt av voxlar. Vi kan slå sönder saker. Allting går sönder typ realistiskt. Träd går sönder, de ramlar, de har fysik. Det finns moddar som One Punch Man. Där man har en stor handske som sönder saker. Men idag så ska vi leka med en katapult. Yes, ni hörde det här. I den förra videon jag gjorde så provade jag den här katapulten. Jag bara hittade den av ren chansning egentligen. Det går ut på att vi ska dra ner den här. Och så kan vi lägga saker i den här katapulten och skjuta iväg dem. Jag tror inte att jag kommer träffa det här huset. För jag tror att jag kommer flyga lite högre upp. Precis, man ser sträcket där. Det här kommer inte vara bra. Så vi måste nog byta karta. Men bara för att demonstrera så kan vi lägga en bil i den här. Och dra i den här. Och hej! Oj! Där flyger bilen iväg. Och nu kan vi göra en favoritrepris och ladda upp katapulten. Lägga in en bil. Det här strecket visar vart det kommer flyga någonstans. Så vi kör väl! Biljäkel! Och det blir så snyggt hår. Och det här är bra. Den här katapulten är så fantastiskt rolig. Ju större grejer man skjuter iväg, desto roligare är det ju. Så här har vi en Bigfoot. Går det? Jag vet inte om det går riktigt, men den sitter jävligt bra i alla fall. Oj, vad skjuts den där någonstans? Däråt. Okej. Okay. Sure. Det gick! Oh my god! Nej, den flög inte genom huset. Vad synd. Ah, här kan vi också styra den. Så ja, okej. Okay. Kan vi skjuta iväg jävla bocken eller? Går det att ställa den på den här? Alltså, det kan gå. Det är bara att den här jävla bocken är körd. Så den måste jag one punch manna iväg. Jag kanske måste skynda mig. Bara man sätter den så där. Ja, men det här blir nog bra. Det här blir nog jättebra. Okej, okay. Pull down! Det gick inte bra. En stridsvagn som hackar sin helvete. Det blir bra va? Så här va? Pull down! Jävlar! Åh, det funkar! Jag slängde en stridsvagn i huset. Hur fan coolt det här var. Kan jag köra den här inne? Åh! Nice! Åh, så jävla satisfying! Det river hela huset! Oh my god! Djävlebocken got nothing on me! One punch man! One punch man! Oj! Man! Oj, den här var jättetung. Det behövs nog ifall den ska slunga iväg alla sakerna. Den är lite trasig den här. Kanske borde ladda om. Okej, då är det uppladdat igen då. Då tar vi och ställer den i sån här jävla kattepunktjävel då. Sådär. Åh, den är jättebra riktad. Åh, i mitten. Har ju helt jävla drös med bilar, men jag vet inte vad som ska kasta iväg. En helikopter! Åh, satan, det där var inte bra. Den skjuter på mig. Nu dör jag ju. Vad fan? Det var inte min. Jag tror jag skulle slunga iväg en helikopter. En hel ö. Kan vi skjuta iväg en ö, eller? Jag vet inte vad jag ska med en ö till. Nej, den stannar i luften. Vad fan? Har jag laddat in en ö? Okej, okay. Pretty cool, I guess. Vi kan spränga sönder. Oh, den är ihålig. Nice! Så det var inte meningen. Jag kanske inte ska experimentera så mycket. Jag kanske ska ta sånt som jag känner till. En königsägg. Det kommer inte gå. Det står ju i vägen för fan för ön. Vi kör ändå. Slugga den! Slugga den då! Spänn upp skiten! Nej, vi måste nu sätta här igen, tror jag. Eller jag kan bara gå längre bort. Ta mittenhuset igen. Efter jag skjutit sönder de här skyltarna med rocket launcher. Jävla skönt spel. Kan vi springa bort den här skylten? Oh, nice! Då är den inte i vägen. Förutom att den ligger mitt i vägen. Vi skulle kunna one punch man den här bara va? Bah! Nice. Okej, okay, då har vi en katapult här då. Så! Jag gillar de här bussarna man skulle slänga i. Tyckte jag såg så jävla coolt ut. Här har vi en buss. Stridsvagnen var jävligt cool också. Men den här bussen, den funkar ju skitbra. Pull down! Woohoo! Sådär ja! Så kör vi ner den här igen då och så kastar vi den till. Ska kasta in alla bussar. Kasta alla bussar på varandra. Nu tänker jag för högt här, men kan vi liksom sätta en buss på en buss? Åh, hej. Åh, oh my god! Dubbelbuss! Dubbeldäckare! Kom igen då! Wah! Yes! Yes! Dubbelbuss och den andra kom högre upp va? Den fick hjälp av den andra. I love it! En liten gubbe. Oj, hans huvud flög av. Nej, det flyger uppåt. Stanna huvud. Stanna. Åh, jag fick den. Och den snurrar. Den är cool. Hej då huvudet, upp till månen med dig. Bah. Jävla huvud. Okej, det är inte därför vi är här. Vi ska slunga iväg en människa här. Skärsblau. Hej då människan. Men va? Nej. Nej. Det var inte okej.
ska bara testa en sak. Alltså, vi har Breaking Bad-huset här. Jag har inte dragit ner den här helt. Men kan vi liksom... Nej, det kommer inte gå. Jag måste ha höghus, tror jag. Skithus. Jävla skithus. Här! Kolla, här har vi! Jättefint höghus. Oh, ho, ho, ho. Riktar in lite ditåt. Drar vi ner den här. Jättebra! Åh, Spider-Man! Ställ dig där i Spider-Man så ska jag slänga iväg dig. Hej då, Spider-Man! Det fläffar ett hål här uppe. Ligger han här eller? Nej, han flög ner här. What the hell? Var tog han? Där är Spider-Man! Hej, Spider-Man! Spider-Man, Spider-Man. That's whatever a Spider-Man can. Can he swing? Yes, he can. He can crawl, he can dance. Oh yes, he's the Spider-Man. Dum i huvudet är Spider-Man. Schabram! Tack, Spider-Man, för att du finns. Haha, en Saab? Ja! Slänger in en Saab. Hej då, Saaben! Grattis, världen! Ligger en Saab där uppe. Tänker vi kan slänga in en buss här också, se ifall det blir större hål. Hej då, buss! Så ja. Åh! Det här med dubbelbuss var ju jättekul faktiskt. Åh, kan vi få en till buss? Åh, det vore så coolt om vi kunde ha en till buss här uppe. Åh! Oh, nej, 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 den tippar! Nej! Okej, vi kan slänga iväg en buss. Kanske. Vi provar det här. Vad händer? Resten får vi väl skjuta iväg med One Punch Man då. Det ligger liksom en hel buss här uppe nu. Det här ser ju jättemärkligt ut. Åh! Jag sprängde upp hela skiten. Det var inte meningen, ska jag säga. Mera buss. Oh, man får plats med tre bussar på den sidan. De ställer så buss där. Och så får de stå så här och hålla på. Nej! Nej, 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 nej! Jag måste skjuta iväg snabbt! Pull! Woho! Upp och gå illa där. Upp och gå riktigt illa. Aj! Vad hände där? Jag fick ingenting i huvudet, men det kändes som att jag fick det. Varför fick jag inte det för? Det ramlade ner en buss. One punch man. One punch man. Ja, det är så jävla trasigt. Ja, det huset är så jävla vackert. Vi måste slänga upp något hårt nu. Fåtöljer. Ja, vi slänger upp fåtöljer. Och en hel soffa. Sådär, vi slänger upp lite möbler. Ska vi flytta in nu då? Inflyttningsfirma Deluxe och slänger iväg med katapult rätt genom huset. Ryker här borta. Nästan som man kan tro att det brinner här inne. Slänger iväg Breaking Bad-bilen, tycker jag. Nu kan ni koka knark där inne! Slänger in den där. Så ingen kommer hitta den här inne. Polisen tittar aldrig uppåt. De tittar alltid neråt för att leta efter fotavtryck. Men de kollar aldrig upp i himlen för att se att det är Breaking Bad-bil där. En till buss, tack. Och hej! Yes! Så ja. Ja, den sitter där. Jag vet inte hur den där fysiken gick till, men nu sitter den där i alla fall. Ghostbusters-bilen. Nej! Upp med det! Här måste... One puncha så jag kan... Ska spåna en ny. Så, nu. Nu ska vi slänga iväg dig. Och pull! Wee! Vi tar en till, va? Här tar vi den. Ah! Nej! Bort med det! Måste sitta på den här. Inte ramla ner då. Wee! Okej, det var bra. Det är bra skit. Duktig! Duktig katapult. Nu har du gjort ditt i den här världen. Nu har vi bara en sak kvar att göra. Oh, so we meet again, Mr. Beast. Åh, kolla, vi kan liksom sikta in i huvudet på han. Titta, titta. Där, rätt i pannan. Åh, fy fan vad gött. En buss. Klart som fan han ska få en buss i pannan. Nej, nu sitter det lite ovanför. Dra ner den skiten alltså! Nu får en buss i huvudet, Mr. Beast. Den flög över huvudet. Nej då. Jag gillar inte vad jag ser. Så, där. Nu. Titta, nu. Rätt emellan i nästippen. Mr. Beast. Känn på den här. Känn på bussen. Känn på... Ah! Över huvudet igen. Vi kanske borde sätta den längre ner den här. Okej, det här blir bra. Nu snackar vi. Buss. Katapult. Mr. Beast. Känn på den här, Mr. Beast! Haha! Åh, fy fan vad nice. Åh, en till buss, tack. Yes, okej. Okay. Bussen! Och så siktar vi in här, titta. Nu kommer den. Ja! Rätt in i bröstkorgen på Mr. Beast! Vi kan liksom inte få den att komma högre upp, tyvärr, om vi inte kör den lite längre fram. Och jag vet inte hur man puttar den här skiten. Vad händer här? Konstig vinkel. Jag tror inte man kan köra fram den här. Men jag kan spåna en framför också.
Jag måste ha ganska långt bak där för att kunna dras ner i och för sig. Kan vi skjuta iväg en katapult i en katapult kanske? Fast de är ganska tunga allihopa. Ja, men vi provar. Vi kör in en till buss här. Nej, okej, vi kör in en katapult då. Det blir jättebra. Där slänger vi en katapult i en katapult. Let's go. Pull down! Yes! Åh! Båda flängde iväg! Och det gick åt fan skitbulle. Nu kan jag inte slunga någon av de här, va? Eller vet jag inte. Ska vi prova? Nej, okej, vi får ladda om det där. Eller nu fick jag bort den! Typ. Det är något väldigt knasigt som händer i alla fall. Knasigheter, det gillar vi. Hej, villager! Vill du flyga iväg lite grann? Nej, du ska upp med det. Du ska ligga här uppe. Pull down! Wee! Hamnar du då, ovanför? Vi provar att sätta den i någon sorts mitt här. Här någonstans kanske. Där. Åh, kan jag få den i huvudet? Ja, nästan. Nästan vid halsen i alla fall. Hörde du, nu ska du få en riktig dubbeldäckare i huvudet, Mr. Beast. Hohohoho! Dubbeldäckare! Åh! Yes! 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 Jag fick den i ansiktet på honom! Åh, fy fan, vad skönt det där var. Här är en liten rosa bil. Den, men rosa bil, sa jag! One Punch Man! Här! Åka bil! Åh! Åka bil! Men vad då? Så! Åka bil! Flyga bil! Så! Åh! Rätt genom halsen! Såg ni vad vackert? Åh, tjur. Asså, det här spelet får mig att må så bra. En buss! En buss! Du ska flyga in i Mr. Beast! Bröstkorg! Många gånger har jag skjutit in saker i Mr. Beast nu då? Det är ju 5 miljarder gånger känns som jag gjort det nu. Jag körde in bilar allting igen. Jag tror det räcker nu, va? Tror jag. Då har vi tjatat slut på det här. Finns det ingen mer jag kan göra med Mr. Beast? Eller finns det? Har du någon förslag på vad jag kan göra med Mr. Beast? Finns det någon teardown mod som ni känner till? Som... som skulle kunna funka bra ihop med att mörda Mr. Beast. Inte mörda gör vi ju inte, men vi har sönder en staty av Mr. Beast. För jag vill honom inget illa egentligen. Jag vill bara se vad som finns i hans tjocka skalle. Full spectrum laser! Nu har vi gjort ett hål rätt ner genom Mr. Beast. Så, rätt genom här, ja. Och just det, så kan man göra så här också. Kan skära han här. Och här rätt genom här. Kan dela han på mitten. Nice! Hur mår du, Mr. Beast? Känns det bra? Det här är en helt vanlig rutinoperation. Kan vi få den här delen att bara lossna nu, eller? Eller måste man ta bort undersidan här också, kanske? Så här, tänker jag mig. Så. Då lossnar den. Och kan vi One Punch Man bort den? Aj, fick jag i huvudet. Va? Ba, ba! Nej. Rocket Launcher! Bort! Rasa, gör någonting! Ja! Bra! Rasa! Halvan av Mr. Beast! Rasa! Åh, fy fan vad nice. Som sagt, har du några tips på moddar till Teardown som är roliga ihop med det här? Eller något annat som är roligt? Fan, han är halv nu alltså. Ja, det är bara skriva i kommentarerna. Tumma gärna upp videon också ifall ni gillar det jag gör. Kommer vi höras en annan gång. Hej, hej!